action. Åh, oh, det var jättebra annars. Seriöst alltså. Förutom... precis, så här är det lite salt i såren. Nej, jag tycker det är salt. Action. Men vad fan? Jag trodde ni var bra på detta. Kom igen, gubbar. Action. Den är inne, va? Nej, den kommer släppa av. Den är bra, men sitter. Ja. Oh.